När jag pratar om den här texten så vill jag att hela texten ska synas. Men jag vill också att det ska markeras så att det är tydligt om jag pratar om den berömda inledningsmeningen eller om jag pratar om de olika platserna som nämns i det första stycket. Och det här är väldigt lätt att åstadkomma med det som jag brukar kalla för en falsk animering. Så här är det uppbyggt. Jag har min sida här och sen har jag två stycken exakta kopior av den sidan. Men i kopiorna har jag då markerat det som jag vill ha markerat. Och de här exakta kopiorna, de har jag åstadkommit genom att högerklicka och välja duplicera bild. Och sen är det bara att markera det som jag vill ha markerat och välja vilken färg det ska ha. En liten varning dock, du bör inte använda fetstil för att markera. För kolla nu vad som händer med ordet voro när jag sätter fetstil. Då hoppar det ner på nästa rad och därmed förändras ju textbilden, vilket kommer att bli förvirrande när man tittar på den. Så jag tar bort den här igen, markerar den och trycker på delete. För det jag vill, det är ju då alltså identiska sidor där det enda som skiljer är färgen på detaljerna.